Hej Pia! Hej! Jo, jag tycker det är jättetråkigt att jag inte kan vara med. Jag var med förra året, det var så hemskt roligt. Ja, var tror du? Helsingfors förstås. Jag är Helsingfors och som sig bör i en bastu. Och jag är inte ensam här. Jag har med en hälsning från Finlands egen Amelia, Riitta-Leena Umpisuoli. Minä olen tässä hyvä häivä häivä Mappisalena uudelta häijä hei. Riitta-Leena säger att om våra länder är brödrafolk så är kvinnorna som tvillingar. Vi molemmat dessa finlander väl voine be hette. Vi har också en tidning M, men vi kallar den för tidningen V. V som volle voi voi. V som i vacker. V volle valium. V som i valium. V volle vittu. Että tollasia voi ihmisiä. Volle vittu. Se on hieno ihmisiä istuu siellä sen edessä. Vittu, homoseksuelli Pekkalainen. Håkan. V som i fuktig ängsmark. Mulle sätä ylepätä mappilainen. Hur är det då att vara mappi? Det är kopplat till en stor frihetskänsla. Den motsvarigheten till mappi hos männen kallas i Finland för pappi. Pappilelet. Mulletessa. Hulle mun motorcykli. Prostituutille eli Baltikumme. Ja se skoi. Mä olen tuossa. Mä olen katsoissa oli kyhjemmin. Yhtä katsoissa. Ukkalaisessa sanomäärintä katsoissa. Mulle mä olen tässä. Oli mulle se. Välö vittu. Hulle pitte pitte. Det är inte alltid lätt att hitta fram till varandra mellan en mappi och pappi. Men lita på att här i Finland gör båda så gott de kan. Vi känner ut Amelia. Nu vill jag rikta mig speciellt till dig, kära Amelia. Amelia, kolla sätta pelle, du kolla namasjala tätä ruitsi saumele tätä. Vi vill tacka dig för att du har gett nattliga svettningar och benkörhet ett ansikte. Emma Amelia. Amelia, så tar du för det. Kusse. Mistä päivä? Mi vet yhdellä päivä. Förlåt, förlåt. Jag menar, vi vill tacka Amelia för att du har gett mappi. Ett ansikte. Meillä se on tällä tavalla kolemetan säimme. Itse sana meillä tuolla. Hölle mennä. Kamala tukkaki. Mistä se tulee? Mennä. Korostako? Kun se on tää toita. Ruotinen hieno ihmistä. Mulle tässä mennä. Kun laittaa sä. Kiitos Amelia. Hylve päivä.